de har visserligen gjort fel. Ni borde ha fått möjlighet att replikera. Men, skriver han, eftersom, det här är mina ord nu, men ungefär så här skrev han. Eftersom ni åkte till Kina som en diktatur så får ni skylla er själva. Mm. Jag förstod inte varför. Och då insåg jag, ja, men det är för att jag åker utanför en gräns. Ja. Den ska inte funka utanför den gränsen. Välkomna tillbaka, fantastiska människor. Välkomna tillbaka till Dårhuset. Och idag med mig i Dårhuset har jag en riktigt intressant gäst som många av er nog tror jag känner till. Torbjörn Sassesson från Newsvoice. Och vi har massor med spännande grejer att prata om, för vi har pratat i en evighet innan vi började spela in. Så vi har många saker som, många gemensamma intressen kan man säga. Torbjörn, berätta om dig själv och Newsvoice, om det nu är mot all förmodan någon som inte känner till dig här. Okej. Jag ska försöka göra kort. Det är svårt att berätta om sig själv tycker jag, men jag försöker i alla fall. Nej, men jag bor i Stockholm. Jag har en familj med 2 barn och fru och hänger mycket på landstället på somrarna och sådär. Försöker göra lite utlandsresor och bilda mig nya uppfattningar om omvärlden, och jag gillar att träffa folk från olika kulturer för att höra hur de ser på samhället och så. Utbildningsmässigt så har jag då en miljöutbildning jag gick ut 92 men kom snabbt in på media, började jobba med miljöfrågor och energifrågor inom media redan 95, och sen har jag varit inom media, kommunikationsbranschen, jobbat som IT-konsult, företag och även myndigheter. Men sen 2011 då så driver jag Newsvoice som är en oberoende tidning. Det var faktiskt en blogg som hette, jag tror den hette Torbjörn Sassersson News Voice. Sen tog jag bort mitt namn för jag tänkte det handlar inte om mig utan ska handla om, jag vill göra en kanal som inte står fri från mig som person, och då blev det newsvoice.se som då grundades eller lanserades i april 2011. Sen har jag hållit på med det sedan dess, så att det är då 14 år nu. Och det har varit en resa. Första åren så var det ju bara ett ideellt projekt kan man säga, jobba med annat. Men sen så fick jag in annonsörer, och sen har jag sedan dess kunnat jobba med Newsvoice som en verksamhet i mitt bolag och som en inkomstkälla. Och det gör ju då att man kan lägga ner heltid på det istället för en halvtid eller några timmar på det. Jag tror att de flesta vet vad Newsvoice är, och Newsvoice tycker jag är en av de här oberoende tidningarna som håller extremt hög klass och är väldigt noga med sin research och med vad ska man säga, kvaliteten på det här. Men ändå har du fått lite skit genom åren eh, på grund av ditt oberoende arbete kan man säga. Ja visst, jag tror att det handlar om att man inom mainstream media då, eller systemmedia, eller vad de ska kalla det, gammelmedia om man är elakt, de har suttit i ostört hus i väldigt, väldigt många decennier, och sen kom internet och sen kom bloggarna och sen kom som sen blev nätmedier, och då blev det ju andra röster i etern som folk började lyssna till, och det har gjort att man kan inte hålla ihop sitt skepp intakt längre. Det börjar läcka. Och det som läcker in i deras skepp, det är ju andra röster och fakta tycker jag. Men istället för att täta skeppet då så försöker de skjuta på oss och kalla oss saker. Ja, du vet själv, man blir kallad, de följer en litet protokoll kan man väl säga med 5 punkter på, och man faller alltid inom någon av dem anklagelsepunkterna, vad man än står politiskt och vad man än publicerar. Så att, men jag tror att det är naturligt att det är så här under en period. Till slut så är det väl fakta som vinner tror jag. Och vi försöker hålla oss till fakta. Vi försöker också att tänja på gränserna och försöka ta reda på saker som mainstream media inte går in på. Det är så mycket ämnen som de inte tar upp ens, som vi kanske tar upp.
Det stämmer. Jag känner igen det där. Jag har också haft mina duster. En av de här större dusterna var med källkritikbyrån. Roligt nog. Källkritikbyrån fick fel på sina källor och anklagade mig för att sprida desinformation. Så det är väldigt intressant. Kan du berätta mer om vad det är? Källkritikbyrån, vem ligger bakom det? Vilka är det? Facebook betalar dem. Och vilka styr källkritikbyrån? Är de Eh, kända namn? de, det är, det är tre svenska personer som startade källkritikbyrån och de har sedan fungerat som fact-checkers under pandemin då på Facebook och på sociala medier och sånt. Så har de fått betalt därifrån. De får också massa EU-pengar för att berätta om desinformation på sociala medier. Så de gick igång på mig när jag pratade om Skolverket och den här matrisen som du också känner till tror jag, den nya läroplanen och att den kommer från WHO och allt sånt här. Och den här matrisen som visar vad väldigt små barn ska lära sig i skolan. Det här förnekade ju Skolverket när jag avslöjade att den här länken ligger på deras egna hemsida. Sen tog de bort länken efter att jag gjorde videon om det. Och sen så kom källkritikbyrån in och la ut en fläskig bild från min video och berättade hur jag sprider desinformation och att det här inte alls stämmer. Och så fick Skolverket kommentera det, men inte jag. Det tyckte jag var fräscht. Typiskt. Ja, men visst, visst. Alla vet att det är så seriösa journalister arbetar, eller hur? Men du, har du kvar den här länken då på din hemsida eller så? Jag har allting dokumenterat. Länken finns kvar, de har bara flyttat den. De vill ju inte, det är ju ändå riktlinjer från WHO och från EU så att hur de ska arbeta och så. Sen så kan varje kommun bestämma lite liksom hur de ska göra och den svenska läroplanen är inte helt bestämd av WHO, men det, det går som ett lager över vad Skolverket bestämmer. Det är vilka agendor, vad vi får EU-pengar för i Sverige för att pusha ut. Så allt det här har jag dokumenterat jag har 4 videor där jag visar allting på skärmen, hur allting hänger ihop, var länken fanns och även om den inte finns där längre så allt det här är dokumenterat. Jag klickar mig dit från Skolverkets hemsida och allting. Eh, Sen så efter det gjorde de gjorde en granskning på mig, sen gjorde jag en granskning på dem, vilket var inte till deras fördel när det visade sig vem de får pengar ifrån och så. Så det här var väldigt, väldigt intressant och jag vet ju också att du har varit ett föremål för mainstream medias, vad ska man säga, uppmärksamhet på sista tiden. Vill du berätta om det? Det är ingen som känner till ännu, va? Okej, ja, jag tror jag vet vad du menar. Det är så här att jag tror att du menar mina resor till bland annat Kina. Jag har rest till flera länder och vi har rapporterat om många länder, framförallt Afrika. Men det tyckte de inte var något problem när jag rapporterade därifrån eller att skribenter skrev om det. Men Kina var känsligt tydligen. Det började med att jag började skriva om BRI, Belt and Road Initiative. Mm, Det handlar om att man bygger det är Kinas idé då om att man kan utveckla världen och utvecklingsländer genom att utveckla deras infrastrukturer. Och då får man bra handelspartners för att om infrastrukturen funkar i ett land då får man också en handelspartner och så kan man då bedriva en schysst handel. Sen har vi BRICS som är då the Global South och Global East kan man säga, som är då också flera så kallade utvecklingsländer. Egentligen tycker jag är fel att kalla det utvecklingsländer därför att det är de som utvecklar oss. mm, Vi är vana i väst vid att vi har hög standard och till och med en fransk president gick ut och sa det i princip på sin dödsbädd att den franska välfärden var helt beroende på exploateringen av Afrika. Och sen sa man att han svamlade, men han sa väl det han visste och som de vet. Vår välfärd bygger också på att vi kan handla mycket produkter från Kina. Det finns ju inte ett klädesplagg nästan som inte gjort i Kina. Det finns alltså elektronik, allt möjligt, bilar är tillverkat där. Och det tyckte man var bra i väst så länge som Kina var en underleverantör då av produkter. Och så kineserna blev bättre och bättre på att utveckla sina produkter,
helt plötsligt så är de på väg att bli en stormakt som övertrumfar Europa och har övertrumfat, tror jag nu, USA ekonomiskt. Och då blir har det blivit ett hot, och då vill man då knäcka bilden i väst av Kina. Medan man fortfarande är beroende av att importera och samarbeta med Kina när det gäller industrier och så. Men i alla fall, jag började skriva om BRICS och BRI, och så ser jag att här har vi en framtid. Här har vi också en världsordning här, som är den multipolära världsordningen, som innebär att vi behöver inte längre eller vi slipper ha USA som en världspolis. Vi slipper ha ett EU som bestämmer vad som är demokrati och så vidare. Vi slipper Afrika kommer att inte längre behöva Europa och privatpersoner som skänker pengar till brunnar och skolor, utan de kan bygga allt det där själva, för de har ju alla naturresurserna. De har mycket, mycket mer än vad vi har. Så att när jag började skriva om Kina, då hade jag publicerat, kan jag säga, ett antal artiklar om Kina som byggde på propagandan från väst mot väst. Alltså propagandan mot Kina är ju inte riktat mot Kina. Det är ju riktat mot folk som bor i Europa och i väst, Sverige. Men så upptäckte jag att de här artiklarna som vi har publicerat, det är ju falsk information. Och nu ligger de fortfarande kvar. Jag vill inte göra en historierevision, men jag började uppmärksamma Kina på ett annat sätt. Då uppmärksammades i sin tur jag av personer som åker fram och tillbaka till Kina, som kommer från väst. Och då sa de, ska du inte passa på att komma till Kina? Ska vi fråga om de tycker att det är en bra idé? Det blev någon form av diskussion om det som inte jag var närvarande vid, men då tyckte de i Kina, låt oss bjuda över Newsvoice till Kina, och så bjöd de också en annan tidning. Vi har inga pengar, så vi kan inte göra såna här resor. Vi lever ju hela tiden på överlevnadsgränsen. Så att vi behöver hjälp med att få resekostnader och sånt ersatta. Men vi får ingen betalt. Jag fick inte betalt. Jag har aldrig fått betalt för att åka till Kina. Men jag har fått kostnader ersatta. Och så gör man alltså alla länder, eller många länder i världen har så kallade alltså journalistprogram, där man bjuder in journalister från olika länder för att alla länder vill ha uppmärksamhet i andra delar av världen. Så det är inget konstigt. Alla länder gör så, eller många länder gör så. Så vi åkte över där, jag från Newsvoice och den andra tidningen, och sen kom vi hem, och då var det ett jävla liv. Därför att när vi rapporterade vi inte så som den här etablissemanget vill att man ska publicera. Va? Utan vi åkte dit som oberoende medier vi har inga förutbestämda åsikter. Vi visste bara att det vi hade publicerat tidigare var fel. Okay. Sen kom vi tillbaka och började publicera artiklar, och vi har besökt ett universitet, vi har besökt en fabrik, ett kulturcentrum, vi började skriva om hur det politiska systemet egentligen är uppbyggt i Kina, och ingenting av det där stämde ju då med den här västerländska negativa bilden av Kina, utan det här var ju då information vi plockade upp också i samarbete med journalister från andra delar av världen. När vi var där så träffade vi journalister från hela världen, och vi sitter och pratar på middagar och luncher och så vidare om hur de upplever Kina. Så bilden som jag presenterar i Sverige är inte Kinas bild, utan det är min bild och de här journalisternas bild som vi delar med oss av. Det första som hände då, jag ska försöka vara kort, det är en lång historia, men det första som hände var att Expo ringde upp till mig. Expo, ja, och han heter Anders Dahlsbro, och så här i efterhand kan jag säga att Anders Dahlsbro är nog den mest hederliga journalisten som jag har stött på. Därför att han ringde upp och ställde frågor. De flesta skriver bara skit utan att ringa upp. Yep. Okej, så nummer 1, han ringde upp och han ställde frågor. Man får en chans
och ge sin bild av en resa. Det andra som han gjorde som var bra, det var att han citerade mig korrekt och han utelämnade inte speciellt mycket, utan jag fick komma till tals i hans artikel. Det var Eh, snyggt. Sen fick han ju ändå replik, för det var en negativ artikel om min resa. Va? Men jag fick i alla fall ut mina åsikter på ett korrekt sätt och det var hedersvärt tycker jag från hans sida. Men sen det som hände efter det var att det var flera resor till Kina och jag blev nerbjuden av olika kinesiska tidningar, bland annat en tidning som är alltså bilden av kinesiska tidningar är att alla är statliga, så att säga, statligt kontrollerade, men så är det inte. Flera av de Du här menar de har tidningarna, oberoende, de har också ja, de är oberoende? beroende av reklamintäkter, alltså som i tidningar i väst. Okej. Och de har fria redaktioner, men det är ju inte tidningar som sitter och angriper sin egen regering, utan en tidning till exempel, China Daily, det är egentligen en tidning för omvärlden där man beskriver hur det fungerar i Kina. Man har nyheter om Kina på olika språk, engelska. Så det är en utåtriktad kanal och de är beroende av reklamintäkter för att få det att gå runt, till exempel. Så det var flera sådana här resor med i samverkan då med kinesiska tidningar och bland annat en tankesmedja som bjöd in oss som ligger i Shanghai. Just det. Och sen var det en resa, då var det en sån här lokalregering som var intresserad av att vi kom ner. Och jag vet inte exakt hur de jobbar inom Kina då för att få dit journalister, får man fråga dem. Men det blev ett antal resor. En resa gjorde jag till exempel, jag betalade alla mina flygbiljetter själv till Kina och i Kina. Och då kommer man ju hem utfattig och måste få igång sin medieverksamhet igen. För när man är borta hinner man inte, man hinner liksom inte jobba som konsult alls. Så det är väldigt kostsamt att göra sådana här resor. Speciellt om man betalar resorna som jag gjorde då själv i det fallet. Men i alla fall, den andra tidningen som hörde av sig, det var Flamman. Och Flamman ringde upp och jag blev först glad när de ringde. Därför att det är ju en gammal vänstertidning då, Norrskensflamman som de hette tidigare, från Norrland. Och jag tänkte att de kanske har en neutral eller positiv syn på Asien, Kina. Men det hade de inte, utan de hade samma negativa grunduppfattning då. Så jag förstod ganska snabbt under intervjun att det här var ju det här är en sån här hitpiece som de ska göra då. De ska göra en angreppsjournalistisk grej där de ska hänga ut mig. Jag försökte i alla fall svara på frågorna, jag beskrev min situation. Sen kom artikeln ut där de då påstår att jag förnekar påstådda folkmord. Jag anmälde dem då till medieombudsmannen. Vilket folkmord påstår de att du har förnekat? De påstår att jag har förnekat folkmord på uigurier. Aha. Och när jag var där nere så träffade jag uigurier. Träffade muslimer. Och min uppfattning är att de är inte förtryckta överhuvudtaget. Men däremot så finns det finns såna här, alltså precis som det finns i väst så finns det terrorister. Okej, jag Som förstår. är muslimer och som faktiskt skjuter folk på gatorna som man har gjort i väst. Och Kina kunde inte acceptera det och de, till skillnad då från kanske i västländer, så har man löst det. Man accepterar inte terrorism, men man accepterar islam. Om det är fredlig islam. Men då menar de att det finns folkmord på uigurer. Jag menar att det är falsk information. Och det tycker inte de på Flamman och då säger de att jag förnekar ett påstått folkmord på uigurer. Då kontaktade jag medieombudsmannen och så sa jag så här, jag har bett Flamman om att få en replik eller en rättelse. Flamman vägrade. Sen tog medieombudsmannen då Kaspar Ospitz, heter han tog beslutet att nej, vi friar Flamman. De har visserligen gjort fel. Ni borde ha fått möjlighet att replikera. Men, skriver han, eftersom
det här är mina ord nu, men ungefär så här skrev han. Eftersom ni åkte till Kina som en diktatur så får ni skylla er själva. Wow. Det var Ja, medieombudsmannen som sa det. ja, han skrev det. Ungefär som jag sa, inte exakt, men mellan raderna förstod man att, Mm. jag får läsa upp det, jag kan göra det om du vill. Men sen så var det lugnt. Jag tänkte jag så här, hur ska vi göra åt det här då? Ja, vi lämnade det åt sidan. Men då vet man ju då att Flamman har väl då, tror jag, 4000 prenumeranter. Och då vet man att de har då blivit då desinformerade om Newsvoice som tidning, om mig som journalist och så vidare. Va? Och om Kina. Men sen så, och då när han blev friad då, han som är ansvarig utgivare på Flamman heter ju då Leonidas Aretakis. Han fick för sig att han skulle skicka ett massmail där han nämner mig vid namn och så skriver han att, han skrev ungefär så här, jag har skärmdumpat det och så vidare. Han skriver ungefär så här att om man åker till Kina så får man räkna med att bli granskad. Och det är jätteviktigt att Flamman finns när en sån här person som Torbjörn Statsrådsson, han nämner mitt namn, åker till Kina och desinformerar då Sverige. Och därför är det viktigt att du prenumererar på Flamman. Så han vävde in det i ett säljmail. Då kontaktade jag Snyggt ändå. reklamombudsmannen. Då kontaktade jag reklamombudsmannen för att får man göra så här. Då svarade de så här, nej, det här är ju egentligen ett stämningsfall där du har möjlighet att få skadestånd. Så Mm. jag tog det citatet från svaret och sen skickade en ny anmälan till medieombudsmannen. Jag skriver att så här säger de, det här är ett skadeståndsmål. Och vi kräver nu att få, återigen, att få möjlighet att replikera och ge vår bild av våra resor till Kina. Och då kommer faktiskt medieombudsmannen tillbaka och säger då, ja, vi kommer att föreslå till den medieetiska nämnden att de fäller Flamman. Oj, vad bra. Nu får man kanske till slut ut sin replik. Och de skriver då i det meddelandet att om mediska nämnden fäller Flamman så är de tvingade då att berätta att de har fällts för sina Behöver läsare. de då göra detta i en pytteliten notis i sin tidning eller kommer de tvingas skicka ut det här för att göra en Ja, alltså, jag har bett att jag har föreslagit, eller mitt önskemål är att de ska beskriva det här både online och i papperstidningen. mm, För att det är främst en papperstidning tror jag, Flamman. Sen så frågade också medieombudsmannen om det är okej, så att säga, de frågade mellan raderna, är det okej att vi anonymiserar ens eventuellt fällande dom så att säga. Men du bestämmer om den ska vara anonym eller inte. Jag sa nej, den ska vara offentlig, mm, självklart. mm. Så får vi se nu om de backar eller om de står på sig. Och om de backar nu och inte fäller Flamman, då vet vi ju ja, det vet vi som förr, men att det är ett rätt så säkert system i Sverige Mm, där makten bestämmer helt enkelt vem som får tala och vad man får säga mm. som journalist. Det låter ju som förtal. De har ju gått ut och använt ditt namn och sagt någonting som du inte har sagt. Eh, och dessutom jagar pengar i samband med det. Det var väldigt kreativt. De tänkte att det här blir bra. Ja, precis. De ville sälja prenumerationer där. Ja, nej men jag tycker det får ju bli ett slut på de här sakerna någon gång och det är viktigt att jag pratar med en jurist då, som jag samarbetar med och säger att nej, men det här måste faktiskt, vi måste processa därför att annars, om de friar Flamman, då är det fritt fram för de här tidningarna att göra precis vad de vill och vi får inte ens komma till tals. Mm. Ja, du vet, det var ju ungefär vad du berättade själv där. Va? Så att när det gällde, du blev granskad men du fick inte komma till tals. Det var ungefär Mm. så du sa. Det är inte så journalistik fungerar. Jag hoppas att det inte är vad de lär sig på journalisthögskolan. Eh, och jag är, vad kan man kalla oberoende.
Jag är inte utbildad journalist, jag är medborgarjournalist, jag är självlärd och jag vet att man inte gör så. Så det är Mm. väldigt intressant. Ni går ju flera år, vad gör ni under den här tiden? Har ni inga regler? Har ni inget att... Men alla de här reglerna gäller bara om man är på rätt sida. Det är det som vi märker hela tiden. Och är du oberoende eller på något sätt alternativ media så gäller inte samma regler. Då är det fritt fram och göra som man vill. Så jag tänker att vi pratar om just det här med vad räknas vi som? Oberoende eller alternativ? För det är många som kallar sig oberoende som inte är oberoende för att man har ju sett att pengar kommer från någonstans och det är inte bara på eh, det kommer ju från högre håll, antingen EU-pengar eller bidrag eller något sånt här. Så hur oberoende är man då? Ja, du frågar mig. Ja, precis. Vi har ju pressstöd och nu vet jag inte hur det går med det. Va? Med pressstödet har vi minskat. Och det är Mm. ju någon av de här oberoende tidningarna, Nya Tider bland annat, har vi fått pressstöd. Va? Men långt ifrån alla. Vi fick ju faktiskt godkänt att få 440 000 till Newsvoice av den så kallade, den som nu heter Mediamyndigheten. Den hette tidigare Myndigheten för press, radio och tv. Nu heter den bara Mediamyndigheten. Vi fick ett förhandsbesked från en handläggare. Men sen helt plötsligt bytte man den handläggaren och den nya handläggaren sa nej, Newsvoice ska inte ha några pengar. Mm. Så vi var godkända för 440 i ett förhandsbesked och sen ändrar de sig. Sen säger då Georg Lagerberg som är en chef på Mediemyndigheten, han säger att i ett inspelat samtal där han vet att han spelas in, att Newsvoice är det värsta exemplet på desinformationskanal. Wow. Och det la vi ut. Och där ser man, det där är för mig, det är ju inte sant, det är bara en attityd. Och så att, sen har vi sökt pengar då för så kallat innovationsstöd, fick avslag direkt. Nu har vi slutat söka. Det Mm. kostar att söka sådana här medstöd. Man måste ha liksom en revisor involverad, det kostar minst 10 000 kronor och man måste ha väldigt gediget material som visar att det är en tidning som verkligen publicerar hela tiden, varenda dag i princip någonting. Så att Men har de inte... mitt förslag är ju att till tidningar nu att sök mediestöd från utlandet. Ja, Ja. Och det kanske finns organisationer som vill stödja. Till exempel, ja, vi kan ta ett exempel varför jag tror att det är möjligt. Igår gick ju då Benjamin Dosa ut. Det här, jag läser från en princip det här är en pressrelease. Jag kan läsa från pressreleasen. Han säger då så här att fri oberoende media är avgörande för levande och välmående demokratier, men inget vi kan ta för givet. Radio Free Europe har länge varit en central aktör för att förmedla faktabaserad information där det behövs som mest. Därför är jag stolt över att Sverige stödjer Radio Free Europe och bidrar till att organisationen kan fortsätta vara en stark röst för frihet och demokrati. Och vad får de? Jo, de får 20 miljoner kronor från Sverige. Alltså en utländsk tidning baserad någonstans, kommer inte ihåg var det, men om det är så de USA. gav inte någonting av detta till svenska oberoende medier, svenska... Väldigt lite eller ingenting, men de ger 20 miljoner till en kanal i utlandet. Och det Wow, betyder ju att det kanske går att få hjälp för att upprätthålla journalistisk frihet i Sverige från utlandet. just det. Men då får man gå från Sverige för att få det via utlandet, även om det kommer från Sverige. Nej, Ja, då kommer det från utlandet. ja. Så att jag söker faktiskt och har börjat att kolla Mm. vilka typer av organisationer man kan få stöd så att vi kan upprätthålla en oberoende journalistik. Det här går ju helt emot Sverigebilden. Och de säger, han skriver ju här, han säger ju här att liksom Sverige är ju då, ska jag se om jag hittar det här, men någonstans står det att Sverige är då känt för att vara ja, så här, den svenska regeringen skriver att Sverige länge har varit en ledande aktör för pressfrihet globalt och är idag världens tredje största givare till fria oberoende medier. Sverige alltså,
världens tredje största givare till fria och oberoende medier. Och då är det utlandet. Utlandet. Under 2024 uppgick det svenska demokratistödet via Sida det gick upp till 6,6 miljarder kronor. Då har det gått då tydligen via Sida. Och sen så beskriver man då som Sverige som en bastion då för pressfriheten. Men det är ju inte så. Nej, det är inte så. Jag tänker, när ni fick det här pressstödet, när de sa ja första gången, då har ni uppfyllt ett gäng krav för att få det, eller hur? Ja, Sen så försvann den här personen och den nya personen sa nej. Hur är det möjligt om det är ett antal krav man ska uppfylla och ni har uppfyllt dem? På vilka grunder kan man då säga nej? För det här låter för mig som att det är fullkomligt korrupt och då kan vem som helst med sin egna personliga åsikt gå in och säga att ja. för antingen är det desinformation eller så är det inte det. Det var inte det först, men dagen efter var det det. Ja, jag kan säga att vad hade de för motivation då, eller argument för att inte just stöd? Bland annat så skrev de att, det här har vi redovisat, det här var några år sedan, att vi hade ju minsann skrivit om att gurkmeja kan bota cancer. Var det det? Varför? Ja, och varför skrev vi det? Jo, därför att jag tror att Svenska Dagbladet och Expressen skrev precis just då artiklar om att gurkmeja används i forskningen och man har funnit stöd för att det kan motverka cancer. Och till och med bota cancer. Så att egentligen så återgav vi egentligen redan vad massmedia skrev. Mm. Media skrev. Men när vi skrev det, då var det skäl för att vi inte ska få mediestöd. Medan de andra tidningarna då fick det. Det är ju helt sinnessjukt. Så de vrider och vänder på det som de vill. Och sen så menar de också att News Voice eh, eh, rör sig vid sidan av det konventionella systemtänkandet. Och jag tror de hämtade det från News Voice för att vi skrev i det att vi försöker att inte vara fast i det konventionella systemtänkandet och det använder de sedan mot oss. Mm. Men då har de ju också sagt att ska man ha media så ska man röra sig inom det konventionella systemtänkandet. Och samtidigt så säger de att de stödjer oberoende media. Gör de skillnad på orden oberoende och alternativ? Så de säger Ja, att de stödjer oberoende media, men det gör de ju uppenbarligen inte. Så gör de skillnad på dessa två begrepp? ja, bra fråga. Men alltså, jag kommer ihåg när de oberoende medierna kom, då kallar de då beskrev de ju inte sig själva som oberoende, men det som hände var att de försökte ta över kontrollen över ordet. Så att idag beskriver ju massmedierna sig själva som oberoende medier och så skryter de om att de är oberoende. Oberoende från Och, vad? Vad är de oberoende från, tycker de? ja, de är oberoende, de har en journalistisk frihet och bara hålla sig till fakta och sanning. Men tror jag att de tänker. Men intressant är att de alltså tagit över begreppet oberoende media. Mm. Och kvar, ja, då blir det liksom bara högerpopulistiska medier. Och så kallar de Newsvoice för en konspirationssajt. De har liksom inte ens heden att kalla Newsvoice för en tidning med utgivningsbevis, utan de kallar det Sajt. för en konspirationssajt. Och det kan de ju hålla på med om de vill, men det ser inte bra ut i andra länders ögon kan jag säga. Mm. Men nog, ja, hur de kan använda oberoende på sig själva, det är ju helt otroligt. Speciellt pratar vi också då om SVT och de här också, för hur är någonting oberoende som jag tvingas betala för? Det är statsfinansierat, det är helt omöjligt. Mm. Ja, vi är tvingade att betala och sen gör de vad de vill med pengarna. Mm, Så de är ju beroende av våra skattepengar, mm. men de verkar inte alls vara beroende av vad folket behöver höra för information. Eh, Nu vet ju alla och deras moster att det inte går att lita på mainstream media. Alla vet det. Till och med vanliga människor som i regel tror på både staten och auktoriteten och allt det här litar ju inte längre på media. Och eh, det har visat sig, tycker jag, jättetydligt de senaste veckorna när medierna har gått ut på sociala medier, har tidningar gått ut med
nya vaccinkampanjer och pratat om de här sakerna. Och alla de har fått stänga ner sina kommentarsfält helt och hållet för att det är så många kritiker som går in och säger att så här var det inte alls, det här är en lögn. Det här är vad som egentligen hände och så berättar de sina egna stories. Och de tvingas stänga kommentarsfält varje gång de försöker göra något sånt här. Hur tror du att framtiden för mainstream media ser ut? Ja, jag tror att det går ju inte att stoppa internetmedia så att säga. Det kanske fortsätter vara en kamp mellan två läger där jag hoppas att fakta till slut vinner. Men grejen är att de har mycket större, vad heter det här som man skriker igenom så att det hörs Megafon? mycket. Ja, de har mycket större megafoner. Så att de vet ju det att när de säger någonting så når de direkt 100 000 människor, kanske 1 miljon människor med ett inslag. Och så vet de att vi kanske når 5 000 eller 10 000. Mm. Så länge de når fler, 10 gånger, 100 gånger mer än vad vi gör så är det är deras damage control, den är redan gjord. Va? Så de vet att vi når inte ut. Sen har regeringen har haft möte då med Google och sådär och Facebook. Och de har ju stora serverparker. Det finns ett ekonomiskt samverkan eller ett beroende mellan Google, Facebook och svenska staten och så här. Det handlar om, du vet, pengar, det handlar om sysselsättning, det handlar om geopolitik och övervakning också kanske. Så att i det samarbetet så tror jag att det ingår att Facebook och Google går med på att dämpa våra röster genom så kallad deboosting och shadowbanning Mm. och avstängning. Det där skulle ju behöva genomlösas. Lysas. Nu läste jag precis här nu idag en pressrelease där man föreslår att alla politiska partier måste redovisa exakt vilka det är som donerar pengar till dem. Så de kräver Okej, okej, ja. genomlysning då. De föreslår till exempel att man får inte donera anonymt till ett parti. Men då tycker jag också att det ska vara, då måste det gälla de stora partierna också. Det ska också gälla transparens när det gäller såna här överenskommelser mellan regeringen och Facebook och Google. Det ska vara helt öppet. Vad är det man kommit överens om? Det går ju knappt att få svar på någonting längre Mm. när man kontaktar myndigheten. Så att så länge de är i samma säng med alltså big social media, eller vad man ska kalla det, så är det svårt för oss att förändra någonting. Så att jag vet inte hur det kommer gå i framtiden. Jag har ingen aning om det ser ut om 50 år. Vad Mm. tror du? Jag tror nog att om 50 år kommer det nog vara helt stor skillnad. Och jag tror att de är de här stora företagen som försöker styra narrativet hela tiden. De är nervösa. Jag tycker det finns så stora tecken på det. Och, men just nu så måste människor som redan har börjat förstå att det är massa lögner, de måste ju leta sig till oss. De måste aktivt leta efter andra röster. Medan det här mainstream media trycks ut i ansiktet på alla, oavsett om man vill det eller inte. Speciellt när de finns på, jag följer inte Aftonbladet eller Expressen eller någonting, men de trycks ändå ut i min feed hela tiden. Jag tvingas se deras skit hela tiden. Men jag trycks ju inte ut i folks feed på det sättet om de inte redan har sökt upp mig eller delat någonting som är mitt eller så. Så det är fortfarande väldigt ojämnt, men det är också ganska nytt. Men jag tror att om 50 år så jag tror inte att det här kommer leva på det sättet som det har gjort hittills. Folk är jättetrötta på det här. Och det som du säger, så länge internet finns kommer man inte kunna stoppa de här sakerna. Hur mycket man än shadowbannar och allting, för vi lyckades göra oss hörda under pandemin i alla fall. Mm. Men Ja, jag tror nog du har rätt där. Det, det kommer vara svårt för dem att kontrollera. Alltså, nu kommer ursäkta, AI in i bilden också. Och, mm, vi kan använda AI för att producera mer nyheter snabbare. Och vi kan med hjälp av AI, vi kan be AI göra analyser och research
helt plötsligt så kan vi producera lika mycket nyheter som en redaktion med 50 pers eller 100 pers. Mm. Om vi bara är några stycken som är smarta och snabba och effektiva med AI. Men samtidigt så kan ju då AI användas då för att stoppa våra flöden. Så jag antar att det kommer att vara en fortsatt maktkamp mellan AI-användare. Ja, där är också väldigt olika åsikter om allting, men framförallt AI eftersom det är så himla nytt. Det är många som säger att AI skickar ut dess information, den är programmerad för ett visst sätt och det stämmer ju delvis. Men de, ehm, de som inte kan med det har nog inte förstått att du måste ändå göra din research själv. Så det spelar ingen roll om du ber AI om fakta och så kommer den Mm. ge dig fakta, men den kommer ge dig kanske begränsad fakta. Du måste ändå göra jobbet själv. Så den är ju ett verktyg, det är inte en självtänkande entitet ännu. Eh, det är fortfarande ett verktyg som allting annat. Se det som, jag brukar säga, se AI som när internet kom. Det är också många som inte visste vad fan de skulle göra med, vad ska jag göra här? Vad ska jag göra med internet? Och sen så började det byggas upp av människor som var med och ville liksom vara första fronten till att göra någonting vettigt av internet. Och här är vi nu. Mm. Mm. Ja, jag håller med om det att jag märker ju AI, till och med Grok, alltså Elon Musks X-kanal har ju en AI som heter Grok, som du också använder, Mm, vet jag. Till och med den smyger in det här politiska korrekta. mm, Och den hänvisar till skeptiker och så här som är politiskt eller ideologiskt drivna människor och ideologiskt drivna sajter. Men i och med att man efter ett tag lär man ju sig hur narrativet smyger sig in och hur det ser ut. Och då kan man ju motverka det genom att helt enkelt utesluta den informationen och försöka hitta andra källor. mm. Så annars så glider man ju långsamt in i narrativen, de här politiskt korrekta narrativen i alla fall. Så man får ju se upp. Ja, precis. Inget av det här kan fortfarande ersätta din egen hjärna, så man måste ju använda den. Ja. Men vi pratade tidigare om en jätteintressant intervju som Tucker Carlson gjorde. Och där hänger det ihop lite med det som vi pratar om nu. Tucker Carlson gjorde en intervju med, vad heter hon, Austin Fitts. Och hon jobbade inom bank eller jag kommer inte ihåg riktigt vad hon jobbade i alla fall inom den amerikanska regeringen där hon såg hur pengar rörde sig fram och tillbaka. Men en sak tycker jag som var väldigt intressant, en väldigt lång intervju, men hon sa att hon också ser tecken på hur den här eliten, att de håller på att förlora kontrollen och de här planerna som de initialt hade inte riktigt fungerar nu. Så det kan man se lite på det här kaoset som pågår. Allting är verkligen inte planerat kaos från deras sida. Vad tror du om det? Om de håller på att förlora greppet så att säga, eller kontrollen. Precis. Eller att de inte når den kontrollnivå som de hade trott att de skulle ha nått för det här laget. Ja. Ja, jag tror ju mycket på det här med informationsfrihet och internet och krypto. Jag tror också på att vi måste göra oss oberoende av banker. Jag vet att hon pratar mycket om det, att man ska bygga communities. Alltså det är där styrkan ligger, säger hon. Och jag tror också på det. Communities av likasinnade människor som är intresserade av verklig pressfrihet, verklig yttrandefrihet, verklig ekonomisk frihet. Där kommer kryptot in och byteshandel och sådana här saker. Det jag insåg, det jag tycker mig ha insett är att alla valutor är kryptovalutor. Alltså, dollarn, euron är också föremål för svängningar och oförutsägbarheter. Det är bara det att krypton svänger mera än gamla valutor. Men allting tycker jag är krypto så att säga idag. Mm. Det Eh, handlar och väl om det är centraliserat eller decentraliserat mer. ja, just det. Jag tror på blockchain-tekniken och decentraliseringen. Mm. Jag vet det att skattemyndigheten inte riktigt vet hur de ska beskatta kryptopengar. Pengar. Om du köper och säljer krypto så är det som att
försöker väl ta reda på hur det ska beskattas, till Mm, exempel i Sverige. Och jag tycker man ska betala skatt. Men man måste finnas också en gräns för hur mycket skatt man betalar. mm, Till exempel om man har tagit ut en lön om man till exempel tar som företagare då, så betalar man ju då först arbetsgivaravgift, en skatt, och sen betalar man en löneskatt. Och så då är man ju liksom skattat klart. Och mm, då är hälften av pengarna borta. Man sen då köper krypto och gör en förtjänst och omsätter det, växlar över det till kronor, då ska ju då i princip skattemyndigheten ta skatt ytterligare en gång, va? Tredje gången. precis. Men, och det är inte nog. Va? Sen när du låt säga att du har dina pengar i fickan, du vill handla någonting, och då vill de ju ha skatt en gång till och det kallas moms. Jag har ju räknat, som många andra företag, jag har räknat på det. Hur mycket skatt är det egentligen om man tar hänsyn till all skatt? Och då ligger det typ på 80%. Ja, precis. Ja, jag vet inte om du har kommit fram till samma sak, och Ja, det är jag kom ohyggligt fram till mycket. 70-80% ungefär och det är Ja, helt sinnessjukt. Jag tror att man ser det här, många förstår ju väldigt höga skatter, men jag tror väldigt få alltså människor som inte har företag ser det inte riktigt på samma sätt. nej, Jag menar, ska man anställa någon och säga att de ska ha 40 000, det kostar ju massor mer. 40 000 vad den människan ska få. Sen så kostar det multum till för att mm. ens kunna ha råd att ha den människan där. Ja. Ja, precis. Jag menar, om man tänker så här, om istället för att vi hade totalt 80% beskattning, låt säga att vi har 20%, då skulle ju välfärden öka i hela samhället. Mm. Folk skulle kunna slappna av, behöver inte vara stressade, de har råd att betala det de behöver. Det skulle, jag tror det skulle höja levnadsstandarden väsentligt. Och sen en annan grej, folk jobbar ju mycket, och varför bestraffar man folk som jobbar mycket? Mm. Borde inte all övertid vara skattefri? Och borde inte till exempel, varför gör man inte som i vissa länder numera, att man ger pengar, man ger tillbaks pengar från skatten till personer som föder barn. Mm. Jag hörde ett Precis. sånt här skräckexempel. Det var en amerikansk kvinna som hon köpte det här försäkringspaketet som brukade kallas Obamacare. Hon skulle då föda barn, och det slutade med att när hon hade fött sitt barn, då hade hon och det krävdes av det här försäkringsavtalet att hon skulle gå med på massa typer av medicinering och kirurgi. Så när hon hade fött sitt barn, då hade hon bekostat det barnet med 100 000 kronor. Wow. Plus att hon betalat då försäkringsavgiften. Så att försäkringen, där man lovar att man ska få skydd, var egentligen ett utsugningssystem. Med massa krav på Ja, du måste, för medicinering att och du skit. liksom, försäkringen ska gälla, så måste du ta den här medicinen, du måste gå igenom den här Wow. proceduren, och allting kostar pengar. Hon fick betala det själv. Det här kan man ju dubbelkolla och trippelkolla, men det här, och det måste vi göra. Någon måste ta tag i det. Om jag har tid så gör jag det. Man kanske kan kontakta henne och flera liknande fall. Men istället borde det vara så att om du skapar barn och sätter barn till världen, så ska det ska vara tvärtom. Du ska Ja. ju få pengar för det om man har ett skattesystem. Eftersom vi skapar liv, vi skapar arbetskraft, vi skapar medmänniskor. Vi ska inte straffas för det, men det gör man idag. Flera länder har börjat fatta detta. Ungern såg det senaste exemplet på hur de skattelättar. Jag tror att kvinnorna inte behöver betala skatt ifall de skaffar barn och sånt här. Så det finns lite olika varianter av detta. Det är också någonting jag tänkte ta upp framöver och gräva mig in i. Men fler och Intressant. fler inser ju detta. Japan är ett sånt skräckexempel på hur födelsetalen har fullkomligt sjunkit. De har så här nu att när det är en bebis som föds någonstans, då ställer de till med en stor fest. Alltså det är en jättestor grej nu. Du Eh, menar att de kan inte få barn när de ens försöker, eller? ja, dels både att många har ju valt att inte ha det, men många kan inte heller få det. Så Infertilitet alltså, ja, i Japan. precis, precis. Mhm. Och sen så, Mm. det är också många ekonomer som har kommit fram till att ju bättre ekonomi det är i ett land, desto mer drastiskt sjunker födelsetalen. Så när man har det för bekvämt av någon anledning då,
så försvinner just det här. Då är alla, ja, då kommer man ju in på det här med att kvinnor jobbar mycket mer och varför ska man ha två heltidsjobb, både barn och karriär och allt sånt här, och sen så den här feministiska agendan på det, så allt det här bidrar ju, det är små saker som bidrar till att det inte blir fler barn. Mm. Och Elon Musk uttryckte det så himla bra om just Japan, att om de inte vänder på det här så kommer kommer en hel befolkning dö i vuxenblöjor. Det är så det kommer sluta. Mm. Och Sverige har ju också extremlåga födelsetal nu. Ja, precis. Det låter allvarligt. Jag menar, eh, om om Sverige, svenska populationen, för närvarande 10 miljoner människor, var en population i Kina, då skulle den populationen garanterat, de skulle få statligt stöd för att överleva och upprätthålla den folkgruppen. Mm, Men det är i Kina finns det 1,4 miljarder människor. Men nu är det inte så, utan nu har man ett annat upplägg i Sverige, och det är ju att man ska ta in väldigt mycket personer från andra kulturer, och sen så ska man på något sätt berika då nativitet och födelsetal och produktion och skattebas med människor från andra länder. Och problemet är ju då att om de som kommer skaffar mycket barn och vi gör inte det alls, då är mm, ju faktiskt svenska folket en utrotningshotad folkgrupp. ja, Och det måste man väl få säga, va? För att det är bara logik, det är ju det är fakta. matematik. Ja, precis. Det är inte värderingar i det. Det finns ju siffror på det här, och det är att den generella familjen som kommer från något annat land som kommer till Sverige, de skaffar minst 5 barn, medan i Sverige skaffar vi 1,5 generellt, räknar man på, så högst 2. Och Mm. det säger ju sig självt, det är siffror, det är matematik, Mm. det går inte att tala emot, det är exakt så det är. Så jag vet inte vad... Jag tycker det är precis, och är det så att vi år 2050 då kanske det bara finns så att säga 1 miljon ursvenskar kvar, och så kanske det finns 15 miljoner människor av alla dess slag. Det betyder att till slut blir det en utblandning då av människor Mm. av alla möjliga kulturer. Det blir ingen mångkultur längre som de pratar om, det blir en monokultur, mer och Ja, mer en exakt. monokultur. Där man inte, där traditioner, historia och sånt upplöses. Och då, vad är det då som binder ihop de här människorna? Är det konsumism? Är det att alla ska vara duktiga konsumenter, duktiga skattebetalare, duktiga socialister liksom? Eller vad det nu är. Eh, eller är det kanske, finns det möjligtvis en chans att det som binder människor är moral, en hedersamhet och empati? Kan det ersätta våra traditioner? Kan empati och sådana här fina värden, samverkan, samarbete, kan det ersätta? Då kanske det finns en framtid, tänker jag. Men då blir det ju en helt annan typ av befolkning som inte längre har några rötter, Mm. utan de får liksom hitta gemenskap på något annat sätt. Det här med empati är jag väldigt skeptisk till, för det finns flera typer av empati. Det som vi ser just nu kan vi inte kalla för empati, det är mer självutplånande empati. Det är ju någon form av självmord i empatins namn. För att om vi tillåter detta att hända på det här sättet, och vi eh, alltså raderar ut allting som är svenskt, allting som är vår kultur, det är ju det är ett självmord. Det talas i tydliga språk. Så det är inte, jag tycker inte att det är att empati är samma sak, men man vill nog gärna kalla det för empati. Ta in allt och alla, låt dem göra vad de vill, och vi själva ska sluta skaffa barn. Så det är Nej, det låter inte empatiskt självutplåning. nej, precis. Så du beskriver det så är det ju inte empati in action precis. Ännu ett hijackat ord, kan man säga. Mm. Ja. Jo, men om vi går tillbaka till
Fitz och det här som hon sa om att eliten håller på att förlora kontrollen. Ja, just det, vi pratade om Catherine Austin Fitz, hon med det långa namnet. Ja, precis, precis. Jag ska länka till den Ja. intervjun hos Tucker, för den är väldigt lång, men den är väldigt, väldigt bra. Mm, Eh, och hon pratar om the great taking. Eh, mm. är du, Vet dina lyssnare vem hon är och vad hon har för bakgrund? Du kanske har pratat med henne förut, jag vet inte. det har jag inte. Det har jag inte. Nej. Så de är inte välbekanta med henne. Jag har inte pratat om henne tidigare. Det här var någonting som jag nyligen har sett, så det här är första gången jag nämner henne här. Och vi kanske kan säga det, hon är ju då en finanskvinna, kommer från Bush-administrationen. Hon jobbade med bland annat bostadsfrågor för Bush, eller hur va? Mm, precis. Och hon är en framgångsrik finanskvinna. Hon har byggt upp sin egen ekonomi på olika sätt. Och sen har hon känner folk inom finansvärlden i USA. Eh, och sen har hon en jäkla pondus, den här kvinnan. Ja, hon är Dukt- underbar. hon är lugn och duktig och kunnig liksom. Ja, hon är saklig också. Det är inte en Ja, massa fluffiga känslor. Hon är väldigt saklig. Det är riktig information. ja. Nej, men precis. När hon pratar så lyssnar man och jag önskar fler kunde lyssna på henne. Och hon är också hon har en enorm bredd. Va? Hon ger sig in på så många ämnesområden där hon kan ha en åsikt och vet hon inte, då säger hon ju det. Och sen att hon då blir intervjuad av Tucker Carlson, det tycker jag i sig är ett betyg på att Mm. hon är en röst värd att lyssna på och så vidare. Jag håller med. Ja, nej men det är hon då. Ja, precis. Och hon pratar om just banker. Jag ska inte gå in på allting hon säger om banker, men hon går väldigt ingående på banker. Hon nämner centralbanker och banken som styr centralbanker. Det här tyckte jag var speciellt intressant i den podden. För då berättar hon att den här centralbanken som styr centralbankerna, det är alltså en huvudcentralbank, de står helt frigjorda från lagar. De behöver inte följa några lagar, och de finns givetvis i Schweiz. Så de är helt frigjorda från detta. Och det här kan man lyssna mer ingående på. Men hon pratar om the great taking och vi vet ju alla hur det ekonomiska systemet, de försöker avveckla det och har försökt länge och vill ha digitala valutor hit och dit, helst en global då. Men the great taking eh, pratar hon om hur bankerna, när de ska omvandla allt det här, så berättar hon hur bankerna kan gå in och så kan de ta dina tillgångar. De kan ta dina pengar på banken, låsa allting. Och bankerna har alltså rätt lagligt att göra detta för att skydda sig mot kriser. Mm. Är du insatt i detta? Ja, jo, men lite översiktligt sådär. Jag tänker på, du nämnde The Great Taking. Du har ju också han svensk-amerikanen, va? David Webb. Ja, just det. Han har ju skrivit en bok som heter The Great Taking. Är det samma Great Taking de pratar om? Det måste det ju vara, va? Ja, det är det. Precis. Hon pratar om samma. Och det är just hur man kan se exempel på där de tidigare har gått in och låst människors tillgångar för att rädda sig själva. Mm. Och det finns inget du kan göra åt det i princip. Nej, men precis. Det här påminner också om ett försök att tillämpa det här. Det kommer ju från EUs ordförande där. Är hon ordförande? Ursula von der Leyen. Mm. Hon har ju gått ut och sagt att för att finansiera ett krig då, eller egentligen ja, ett krig mot Ryssland och för att finansiera ett nytt NATO så krävs det 800 miljarder euro. Säger jag fel nu? 800 miljarder euro. Eller Mm. 800 Jo, euro. nej, Jag det kommer tror inte jag ihåg. stämmer. Ja. Ja, den är en enorm summa, va? Men för att kunna finansiera det så räcker det inte med att stater ska gå in och kasta in pengarna, utan det är flera som påstår att hon menar även att man ska kunna frysa bankkonton, eller inte frysa bankkonton, man ska kunna ta pengar från privat sparande.
Det är jag helt övertygad om att hon menar. För det där har hon hintat om många gånger. Just om att Ja, hon har hintat visa. om det. Ja, En skeptiker ska säga, nej, hon har aldrig sagt det. Men hon har antytt det. ja, det har hon. Och då behöver ju de det här CBDC, CDBC, eller vad heter det? CBDC, ja, CBD, precis. ja, precis. För att kunna genomföra det då. Ja, för då, exakt. Och CBDC tror jag de flesta är inlästa på. Det är alltså en digital valuta. Mm, Och man måste ju, och eftersom problemet är inte digitala valutor. Du pratade om krypto förut. Jag gillar också krypto och allt sånt här, men allting handlar om att de ska vara decentraliserade, annars får vi problem. mm, Medan Ursula von der Leyen och de här psykopaterna pratar ju alltså om en centraliserad valuta. Det betyder att kommer de på att vi har bara digitala valutor, de vill ta bort alla andra pengar. Lite som vi redan har sett, det går inte att betala kontanter någonstans längre. Eh, och sen så inför de här 15 minuters städerna och så vidare. Och så står du där med din digitala valuta och bestämmer dig för att ja, men jag vill åka utanför min 15 minuters zon eller utanför min jävla smarta zon. Eh, Då kan de låsa så att din digitala valuta, din digitala plånbok gäller inte i en annan zon än du är tillåten att vara i. Så det här, medan vanliga pengar kan man ju kontrollera på ett visst sätt, men bara på en större nivå. Men här kan det alltså kontrolleras på individuell nivå. Och det är det mm. som är den skrämmande biten här. Ja, just det. Det påminner lite grann när jag lånade en elsparkcykel. Jag har faktiskt bara kört elsparkcykel en enda gång. Jag försökte åka från Stockholm till Vällingby, men den stannade när jag kom upp till Solna. Mm, Jag förstod inte varför. Och då insåg jag, ja, men det är för att jag åker utanför en gräns. ja. Den ska inte funka utanför den gränsen. Så att det är väl ett bra exempel på hur skiten Ja, slutar funka när man gör en frihetsgrej. Va? ja, precis, precis. När de säger att ja, men, klimatet, vi måste rädda klimatet, du får inte resa. Det är bara fuck you, jag tänker resa ändå. Pip, så är det låst, du kommer inte ut fysiskt någonstans. Mm. Den här nya ordföranden som är tillförordnad ordförande nu i World Economic Forum, han har ju sagt att han är då väldigt engagerad i vattenfrågan och han menar ju att, Han är Nestlés gamla vd. ja, just det, han har ju blivit anklagad då för att han vill privatisera vatten och så har han försvarat sig och säger nej men det handlar om att hushålla med vatten, Mm, sa han i sitt försvarstal och sen säger han att vi måste, till exempel så får man får till exempel inte tvätta sin bil hur som helst eller att man får bara förbruka 150 liter vatten eller någonting i den stilen per person och dygn eller vecka. Jag kommer inte ihåg vad det var. Men där är också ett försök att begränsa vår mm, frihet att använda vatten. Men grejen är att man vill ju inte göra slut på vatten om det är brist på det. Om man har ett landställe, vi har ett landställe i Stockholms skärgård, då hushåller vi med vatten, men det är för att vi själva väljer det. Det är vårt eget vatten, vårt eget mm, pumpade vatten. Va? Det är inget kommunalvatten. Men om man bor till exempel vid Mälaren och vill tvätta sin bil och vattnet kommer från Mälaren som är en outsinlig resurs för oss som bor runt Mälaren, då måste man väl få kunna tvätta sin bil för helvete. ja, och det här Och jag vet visar att inte, jag vet inte om den här control griden eller det här som hon Fitz pratar om det innebär att det finns en elasticitet i det, liksom, så att hårda krav gäller bara där det verkligen är brist på något. Jag vet inte. jag är säker på att det är så det kommer att börja. Han har ju försökt, den här Nestlé Patrick tror jag han heter, jag kommer inte ihåg, Patrick tror jag någonting. Eh, Mm. han har ju sagt det som han har sagt. Han blev ju känd i hela världen för att säga att han inte tycker att vatten är en mänsklig rättighet. Det är vad han har sagt. Sen nu när han poppade upp igen för att han blir World Economic Forums nya frontman, då försöker han ju städa upp det här såklart och säger just sådana saker att nej, jag menar inte till vanlig användning, jag menar till större saker. Men vad menar de med större saker? Och sen när de kommer på att ja, men vi måste trycka hårdare på den här klimatagendan, då sjunker det här lite till. Så att
tillåter man lite så kommer de dra åt mycket hela tiden. Allt handlar om att göra det stegvis. Det här är varför jag tror att många människor inte ser de här sakerna komma. Eh, för de ser inte att det här sker lite i taget tills du till slut har glömt bort vilka friheter du hade från början. Det här tycker Mm. jag är väldigt tydligt efter den här pandemin. Tycker jag var väldigt tydligt. Folk träffas ju inte lika mycket längre. Eh, Nej. folk, eh, folk går ju inte ut lika mycket längre och det liksom restauranger och klubbar och saker stänger. Eh, och det är inte för att man inte får gå dit, det är för att folk nu har blivit, det här har tryckts in i huvudet på ett traumatiskt sätt så att nu går de inte ut överhuvudtaget. Nej, jag märkte också. Folk har blivit mer asociala, eller ej sociala, Ja, efter covid. Jag hittar namnet här. Han heter ju då Peter Brabeck och jag vet inte om man uttalar hans dubbelnamn där. Peter just Brabeck det, Lamant, ja. lätt, lätt mat. Ja, där har vi namnet i alla fall. Nej, men precis. Det jag befarar, eller det som skräcken är att de ska, eller att det ska komma en ny pandemi där man klämmer åt Sverige som man gjorde med andra länder, att man inte får gå ut överhuvudtaget eller att man måste ha munskydd och såna här grejer. Trots Den att här de inte... gången kommer de ju lyckas med det eftersom nu i ja, nu när som helst i maj, slutet på maj tror jag det var, så Mm, röstade de igenom den här slutgiltiga WHO, det som hette Pandemic Treaty förut, det heter någonting annat nu. mm, Men nu efter 3 år så har ju de kommit fram till vad de har kommit överens om och Sverige är en jättestor eh, donator till WHO på alla sätt. Så Sverige och WHO sitter så här. Och Sverige har kommer givetvis rösta igenom det där. USA har lämnat. De har inget med det här att göra. Så alla de medlemsländer som nu skriver på ett internationellt bindande avtal. mm. Så det blir inga Ja. fler gånger där Sverige gör som de själva vill. För att det blir Är alltid, det, det och blir vad är konsekvenser av debatten? det. Vad är debatten? Vad är folkomröstningen om det? Som Nej, vanligt, ingenting. ingenting. Nej. Det enda som kämpar för de här frågorna när det gäller till exempel pandemier och sånt, det har ju varit, eller är, Elsa Widding som Mm. har utmanat då Jakob Forssmed. Men han svarar ju aldrig på hennes frågor utan han bara upprepar vad som står i hans talmanus som han eller någon annan har skrivit. Som han har fått från WHO. Japp. Ja, kanske till och med det, precis. Så att det är ju en falsk demokratisk upplevelse vi har. Så stora frågor måste ju folket ha någonting att säga till om. Är det så Ja. svårt att förstå? Nej, det är det verkligen inte. Och jag tror att rullar de ut en ny sån här grej igen så kommer det att få det kommer få mycket större pushback från människor, men det som jag har tänkt lite är att den här gången kanske de faktiskt skickar ut något riktigt skit. För att de Mm. vet om hur, de vet mycket väl hur människor inte kommer köpa den här skiten igen. Så väldigt Jag snabbt måste kommer ta i hårdare kanske. exakt. Och det Mm. sa Bill Gates har ju gått ut och sagt det. Han bara nästa gång kommer de lyssna. Han har gått ut och sagt det. Kommer vi att lyssna för att det så kallade virus eller vad det nu är så farligt eller är det för att kontrollgriden är starkare eller vad tror du? Jag tror att de kommer skicka ut någonting som är en riktig sjukdom den här gången. Fast jag vet inte hur de ska göra det och samtidigt skydda sig själva. Men han var inte tydlig med vad han menade. Men den här gången kommer de lyssna. Så, den här Det, gången det, kommer de. det är ju anmärkningsvärt att de hela tiden pratar om att det kommer en ny pandemi och vi ska vara Ja. säkra på det och de planerar för, de gör ju såna här scenarioövningar. Mm, De är så säkra, jag menar, herregud, det var ju för bara 20-30 år sedan så fanns inte de här problemen nej, med pandemier. Utan det har ju kommit någon sån här pandemi vartannat, var tredje år, men det har ju inte varit så förut om man backar tillbaka i tiden. nej, precis. Så att det är ju som att har världen blivit sjukare? Vad är
hur förklarar man det? Är det för att man åker med flygplan i världen? Eller vad menar de? Vi åkte väl flygplan på 70 och 80-talet. Det var inte prat om sådana här pandemier på den tiden. Nej, exakt. Nej, men Trump har ju gått in och förbjudit, har ju skrivit på för att förbjuda gain of function research. Gain of function är ju, för de som inte vet, är ju just det här att eh, göra virus till, enhansa dem, alltså att göra dem dödliga. I Och forskningssyfte, ja. i forskningssyfte, precis. Ja. Och han har gått ut och sagt att det finns ingen anledning att göra detta, så att han förbjuder det då. Jag är inte helt insatt i detaljerna ännu, så att det kommer jag gå ut med om, men Mm. det här kommer liksom få ett stopp där i USA. Så jag vet inte hur det kommer påverka. Gain of function görs ju ändå i Kina och i andra länder också. Så det finns också teorier om att det här viruset inte alls började i Kina överhuvudtaget, även om det läckte från ett labb, att det inte läckte från Kina utan från USA faktiskt. Ja, Kina gjorde ju faktiskt nyligen, kom ut med en rapport och de säger att de gjorde det i samverkan med WHO och då sa de att enligt dem så kom ju inte det här viruset från Wuhan utan de tycker att USA måste rannsaka sina egna risker och sina egna Mm. risklaboratorier. De menar att det kan ha kommit från USA. Ja, precis. Så att de har ju inte uttalat sig om det här med Wuhan speciellt mycket om man tänker efter, utan vi har ju bara västerländska röster som säger det är Kina, det Ja. är wet market och sen så har det där rullat och snurrat om och om igen i flera år, men nu har äntligen Kina börjat säga nej, men vi anser att vår undersökning visar att det inte kommer härifrån. Det Så att, förändrar ju allting i vad så ska man fall. tro på? Nej, Mm. exakt. Exakt. Men det jag tänkte är att amerikanerna köpte in sitt labbet på Wuhan och bedrev forskning med tillstånd. Mm. Och när de väl var inne där så läckte det här ut. Och då säger man att det kom från Kina, men egentligen var det ju amerikanerna som Fortfarande finansierade. amerikanerna, ja exakt. Ja, så att hur exakt det där gick till i Wuhan, på det här laboratoriet, hur många anställda från USA var det där? Det här skulle man ju vilja veta mer om. Verkligen. Och speciellt eftersom det så snabbt kom lögner om att det kom från en jäkla fladdermus. Och de var väldigt snabba med lögnerna och ingenting av det har Ja, visat sig vara sant. Så men ifall det är så de släpper ut det och det nu är förbjudet, då är frågan, är det förbjudet att bedriva den forskningen i USA och de ändå gör det i Kina, fast fortfarande under USAs kontroll? Det mm. vet jag inte. Eller Ukraina, jag menar hur många biolab. Exakt. Victoria Nuland har ju medgivit att det fanns ett antal biolab där, men hon vill inte säga att de är militära. Sen vill jag påpeka det också, hur kommer det sig att sådana här pandemier alltid kommer från en apa i Afrika eller en fladdermus i Kina? Exakt. Skulle det inte kunna vara en råtta i USA eller en grävling i Europa? Mm, Nej, det verkar inte hända liksom. Varför är det så? precis. Det har jag också funderat på. De här biolabben, vad var det de kom fram till? Att det var typ 30 stycken eller något? Ja, just det. Och alla är väl stängda och rensade nu. Kanske inte alla, men en del av dem. Ja, vad det Av betyder vet jag ryssarna. inte heller. Ja, just det. Mm. Och jag kommer ihåg, du kanske minns, men vad gjorde man med de här biolabsforskarna? Helt plötsligt fanns biolabben. Och vad gjorde Man man i tog ju Sverige? Jo, hit man dem. tog hem dem. Ja, Och helt plötsligt, så från att de inte existerade till att man tog hand om forskarna. ja, Det är det är lite lustigt. exakt. De existerade ju inte. Första omgången det här diskuterades så fanns ju inga biolab och det fanns inga forskare, det var desinformation. Och sen Ja, plötsligt skulle vi hjälpa forskarna hit till Sverige. ja. Och var är de någonstans? Vad heter de? Ja, Jag höll på att citera en känd hälsominister där nästan. Men var bor de? vad borde Men alltså, men alltså, vad jag vet har de nästan skyddad identitet och de sitter på ett antal labb eller universitet bland norra Sverige, har jag hört. Så nästa gång så kommer det från en hund i Sverige. Ja, Då får vi bära, då får vi bära hundhuvudet för pandemin. vem vet? Ja, precis.
Nej, men var det något mer där? Jag tänkte på Austin Fitz där. Hon pratade också om en ganska extrem grej som jag tycker är fascinerande. Hon pratade om det här med breakaway civilization. Att det då, hon menar då, och hon får stöd då från andra som har tittat på samma sak. Hon tittar från ett ekonomiskt, elitistiskt perspektiv, men att den här, en superelit i världen, de bygger upp ett parallellt system. Mm, Fortlevnad och även spridning så att säga. Och där är Elon Musk en av de viktigaste spelarna då som ska bygga bas på Mars. mm, Och jag tycker det är intressant att en ekonom med den bakgrund hon har plockar upp den och tar den idén vidare. Att man alltså, eh, precis som Elon Musk säger, vi måste finnas på flera planeter. Det där tycker jag det är fascinerande. mm. Men uppenbarligen tänker de så. De pratar ju om det. Ja, så de här människorna, de planerar alltid 50 till 100 år framåt. De Mm. har en helt annan... De är inte uppväxta med det här lilla synsättet som vi har, där vi stoppas in i skolsystemet, vi stoppas in, det som de håller oss, vad ska man säga, den här eliten, vi pratar om Rockefeller och alla de här som har byggt upp hela det här sättet att arbeta och hela samhället och allt sånt här. Hela tanken från början var ju att hålla oss upptagna med att arbeta, hålla oss stressade för att försöka hinna med familj och barn och allt det här. Vi hinner ju inte ens planera vad vi ska göra till helgen. Inte fan hinner jag planera vad jag ska göra, vad som ska hända 100 år framåt för min hela blodslinje. Eh, Det problemet har inte de här andra människorna, så att de är Mm. på mycket större plan kan man säga. Vi kan ju konstatera att det du säger stämmer, men en skeptiker skulle vilja säga nej, men det är konspirationsteori att det är medvetet planerat på det sättet. Men när de kommer till tals, de här personerna, i böcker eller uttalanden, så är det ändå på det sättet de pratar, tycker jag. Mm. De pratar överstatligt, de pratar om, tar med WHO, liksom alla ska ta ett vaccin va, som är experimentellt. Det tar de bara för givet att vi ska gå med på. 5 miljarder Exakt. människor har tagit mRNA-sprutor som oberoende forskare kallar genetisk terapi. Ja. Eh, och så får man inte ha en debatt om det. Jag Mm. menar, är det inte helt uppenbart att det är fuffens som pågår här? Exakt. Exakt. Eh, Det finns många andra sätt att uttrycka det här. För många av de här människorna är det bara den här massan som lever på det här sättet är ju i princip boskap. Skulle du ge boskap val av vad de ska göra med sitt liv? Mm. Om man ska dra det till sin spets. Men De drar, Zuckerberg har ju ja. inte varit diskret kring de här att han bygger sådana här bunkrar och skyddsrum och sånt. Han går ju öppet. Han har pratat om det här öppet ganska länge. Vem då? Zuckerberg. Ja, okej, ja, Zuckerberg, ja precis. Och sen har vi ju Elon Musk har ju ett företag, jag vet inte hur många som känner till det, ett företag som heter Boring Company. Boring De Company. borrar tunnlar mellan, alltså snabb, och han har ju tagit fram någonting som heter, jag tror det heter Superloop, det är det är Hyperloop. Hyperloop, okej, Mm, som är då extremt snabbgående kapslar liksom, som ska gå i de här tunnlarna. mm. Men nu är det som att, nej, det vart inte så mycket av det där. Men ändå, Boring Company är ju verksamt. De bygger de här tunnlarna. Så frågan är vad är det som åker i tunnlarna som de har byggt klart. Det kan inte Ja, vara så att ingen tunnel kan ju vara, alla tunnlar kan ju inte vara oklara. De måste ju bli klara med tunnlarna också, eftersom de bygger nej, tunnlar. precis. Jag tror att det han pratade om från första början var att han ville bygga en hyperloop, en sån snabbtunnel mellan New York och Los Angeles. Det var den första grejen. Eh, Sen så fick han ju inte det. Och sen så började Boring Company ägna sig åt andra saker också. Men det handlar ju just om att borra i de här i bergen och skapa just de här tunnlarna som ska vara till för transporter. Och hon Fitz säger också att det är inte så att de bygger varsin liten underjordisk bunker utan att det är hela transportsystem och allting för mellan dessa bunkrar och hela städer under jorden. Nu kan det också klassas som konspirationsteori för det finns ingenting som går att visa upp. Men jag vet inte hur hon vet det, men hon har
Vi hon har har ju ett pratat om det. objekt där att studera som till exempel, jag vet att han Jesse Ventura gjorde bland annat ett gräv. Han är ju inte aktiv längre som journalist, men han var ju sån här wrestler va, som blev Mm. journalist. Och sen har Ja, vi just det, han ja. Alex Jones har vi och några andra. De har ju då konstaterat att just Denver Airport som ligger mitt i USA är en sån här central flygplats som förmodligen då ska ha väldigt mycket lokaler under. Mm. Och så ur ett överlevnadsperspektiv så är det väl ett bra ställe att vara på om man tänker sig att det skulle ske någon form av sån här förändring då, kataklysm eller något, att man placerar då en överlevnadsbas på en landmassa, mitt på en kontinent. Ja, just det, Och precis. i närheten eller under en flygplats. Och Så långt att bort man från snabbt havet. kan ta sig ner och in dit. Så att det där vill man ju veta mer om. Så vad är teorierna om varför och vad som ska hända? Varför byggs det? Är det Ja, jag bara... håller på att titta lite grann med på det och jag kommer ut med en artikel snart som tar upp det här med förändringar, kataklysmiska förändringar och det har att göra med, faktiskt att göra med jordens rotationsaxel. Mm. Det finns en teori då om att jordens rotationsaxel med jämna mellanrum ändras. Så att skulle det ske en väldigt drastisk rotationsförändring, axelförändring, då skulle helt plötsligt till exempel polerna hamna vid ekvatorn och Sverige skulle bli ett tropiskt land. Det är naturligtvis en teori, men den är intressant. Men vi vet att jorden wobblar, det är ingen som inom vetenskapen som ifrågasätter det, men om jorden börjar wobbla mer, då Mm. kan det ju faktiskt bli sådana här förskjutningar av landmassorna mot ekvatorn eller från ekvatorn. Men Och då blir det översvämningar, då blir det jordbävningar, det blir tsunamis och så vidare. Och det är kanske därför de bygger de här, vem vet? hur Det är hastigt värt att... skulle det kunna hända då? För att det måste ju bli väldigt hastigt för att vi skulle hamna Ja, just det. vid Nej, men, ekvatorn. Pratar de om vår livstid här nu? nej, jag tänker på historiker och paleontologer och så här, de pratar ju om att för 3600 år sedan så var det, jag tror det var ungefär 3600 år sedan från och med nu, så var det ett antal civilisationer som gick under. Mm. Och om jag inte minns fel så var det minoiska kulturen, men även i Sydamerika och i Asien. Och där hade vi då någon form av kataklysm då, som kan ha skett. Och det där också, ytterligare ett område att titta närmare på. Och det är ju bara 3600 år sedan. Ja. Sverige låg ju under för flera hundra miljoner år sedan och hade tropisk miljö. Och det är därför vi har Gotland till exempel och Öland. Det är ju gamla korallrev från en tropisk period. Men Mm. det är ju väldigt länge sedan. Så frågan är om en sån här rotationsförändring kan leda till eh, klimatförändringar, eller vad ska jag säga, miljöförändringar på det sättet under en kortare tidsperiod än 100 Ja. miljoner år. Eller 400 miljoner år. Ja, för om det är det som är kopplingen, då tror de att det här händer ganska snart om de kommer behöva dessa städer och underjordiska tunnlar. Eller vem bygger de det till i så fall? Ja, ja precis. Nej, men de kanske inte själva vet. Jag måste nämna två saker här. Det finns, du vet, Barack Obama har ju ett filmproduktionsbolag som gjorde den här filmen Leave the World Behind som kom ut för något år sedan. Mm. Har du sett den? Det har jag inte sett än. Nej, men det handlar ju om hur USA blir attackerad av en främmande makt som man inte identifierar. Och den här främmande makten slår ut hela amerikanska samhället med hjälp av teknologi, med frekvenser som gör att folk blir galna. Mm. Och kommunikationssystem fungerar inte, GPS slutar funka och så vidare. Och det är intressant att Barack Obama, och det skrevs om en del om det här. Barack Obama har också hintat om någonting som kallas för the three body problem. Ja, Eh, just det, det är jag bekant med. ja, och det Har är ju han då, pratat om det?
Ja, han har Oj, hintat om att det är intressant. Och det är en bok va, som handlar om the three body problem. Och den blev ju sen en tv-serie på Netflix. ja, Och precis. Netflix är ju en väldigt stark propagandistisk kanal som Tänker du att det propagerar är för, predictive programming då? ja kanske, jag menar de propagerar oerhört mycket för gay-communityn och så vidare. Va? Och det, Mm. om du tittar på 10 filmer på Netflix så jag lovar jag, det kommer aldrig ta mer än 5 minuter för en huvudrollsinnehavaren håller i en sån här orange pillerburk. Så Ah, läkemedelsindustrin är ju inne förmodligen via någon form av gemensam intresseorganisation går in och sponsrar de här filmerna så det är alltid en pillerburk det har du fan in, rätt i. Det är i inom varenda fem film. minuter. Och då Ja. tar oftast den här huvudpersonen i filmen eller i serien tar en piller och tar sig en lättnadens suck. Ungefär som att det som ett mirakelpiller Ja, omedelbart just tar det. bort stress och så. Men i alla fall, så att det är en propagandistisk kanal, Netflix, och Mm. i den så sänder man då den här tv-serien som heter The Three Body Problem som handlar om ett solsystem som har en inbyggd stabilitet för att det finns ett stort tredje objekt som stör den världen man lever i genom gravitation. Mm. Vi har också den här tv-serien Game of Thrones där man hela tiden då och då säger It's cold, winter is coming. Ja, just det. Och då pratar man ju om att man vet aldrig när vintern kommer och hur lång den kan vara. Där Mm. är liksom inte vintern 3 månader, den kan vara 10 år eller 5 år, man vet aldrig. Det är också, det skulle kunna vara ett exempel på the three body problem. Du vet aldrig när vintern kommer och hur lång den är. Så att tillbaka till Barack Obama, ligger bakom produktionen av en sån här kataklysmisk film och han hintar om den här problematiken kring kosmiska kataklysmer. Det tycker jag är intressant. Mm. Ja, det är väldigt intressant. Det är en ny serie nu också som ligger på Netflix som handlar om just sådana här cyberattacker och rubbningar av alla kommunikationssystem med Robert De Niro. Just det, Fast han heter den, den då. den, den, den har jag också sett faktiskt. Den var bra. Ja, den är bra. Den är bra, ja. Och det är också, du nu nämnde ordet predictive programming. Visst, det kan vara så. Frågan är varför man eh, förvarnar. Är det av medmänskliga skäl eller är det av andra Nej, skäl? det har att göra med deras esoteriska tro, många av de här. ehm, det har att göra med karma. Och det handlar inte om vad vanliga människor tror, utan det handlar om vad den här gruppen människor gör. De tror på sådana här, det finns vissa esoteriska grupper som tror att så länge de berättar vad de ska göra så friskriver de sig från karman. Så om de berättar vad de ska göra och visar upp det i filmer och allt sånt här, om du då inte gör någonting åt det så accepterar du att det händer och de är friskrivna från sin karma för det. Men jag har hört det där förut och jag undrar var kommer det ifrån? Liksom, vad är källan? Är det kabbalan? Står det i någon skrift att De heter Rosen, Rosicrucians. Det är en, Rosenkorsorden? ja Eller tack, precis. något sånt? Eh, Ja, okej. en sån esoterisk grupp som, och många av de här eh, blodlinjerna och lite de här gamla, det är en väldigt gammal grupp. Eh, de har detta. Eh, och det här ingår nog i kabbalan också tror jag. Mm. Så att det är, ja, grovt beskrivet så är det vad det handlar om. Ifall jag berättar för dig vad jag ska göra och du inte gör någonting åt det så ehm, har jag friskrivit mig från alla negativa konsekvenser i mitt efterliv och allt sånt här. Så det låter som att de helt enkelt tror då på karma och reinkarnation. Ja, det gör Varför de. inte? Ja, varför Ja, inte? ja. Det viktiga för dem är nog att du inte tror på det. För att om vi tror på samma sak då kommer vi ju alltid stoppa deras grejer för vi ser vad som kommer Ja, hända. just det. Vi får bara titta på det i form av underhållning, kanske. Ja, Det är precis. lönsamt. Ja, exakt. Ja, det är väldigt intressant. Det har jag inte heller djupdykt in i, men jag tänker att jag ska göra det framöver.
För det här handlar ju inte om vad vi tror, det handlar om vad de tror. Men man ska ju också kunna ha något sorts underlag för det. Jag gillar inte den här rörelsen, eh, den här delen av frihetsrörelsen som tar allting som symbolism. Jag har väldigt mycket emot det för att då kommer man ifrån det som är viktigt, den riktiga symboliken. Det kan vara vad som helst. Titta Ida, du har en pyramidliknande grej där det måste betyda att du liksom, jag bara, nej, det här Mm. är det är en organit, lugna ner dig. Liksom. Eller någon har på sig någonting rött, åh titta, de tillhör det här. Eller någon råkar ha ett Titta här vad jag har. Ja, har du också en Oj, organit? oj, nu har jag avslöjat att jag är Herregud. illuminat. Ja, nej men du, nu är vi någon konstig Illuminati-maskopi med varandra, Torbjörn. Nej men ifall något badrumsgolv med schackrutor så betyder det också någonting. Så jag är väldigt, väldigt trött på hur det här bara tar små grejer från Jag överallt. har hört samma sak. Det var någon som sa, titta, Newsfors lag är svart och vit, det är frimur. Ja, exakt. Ja, jag visste det. Japp. Ja. Så det här, det är därför jag tar lite avstånd från de här sakerna. Jag vill inte bidra till den hysterin. Så när jag går in och berättar om de här sakerna så vill jag ha en väl underbyggd eh, video på det. Mm. Ja, men jag tycker det är jättekul att spekulera och fascineras av teorier om Mm, även personer som man då och då träffar som faktiskt kommer från makten eller är i närheten av den. Varenda gång man dyker på en sån person så får man ju mera bekräftelser än dementier. ja, Jag tycker jag tycker folk måste kanske hänga med andra människor, ställa mer frågor. ja, Eh, precis. jag menar, det Prata kostar normalt. ingenting. Va? Ja, prata normalt med människor helt enkelt. Ja, just det. Och träffa folk från andra kulturer där vissa saker är självklarheter, men som av någon anledning inte är självklart för många svenskar som Mm. lever kvar i någon trygg bubbla. Eh, Ja, Men det är jag klart, håller med om det. det är tryggheten som kanske gör att man inte vill höra något annat än vad man brukar höra varje dag. Mm. Ja, det är också så lätt att på internet så är det väldigt lätt att avfärda saker och bunta ihop saker som att ja, det är ett helt land, men vi antar att alla de tycker samma sak om det här. Och så tar man ett helt land och bara Mm. trycker in dem i en åsikt. Och det är väldigt lätt att göra när man sitter på internet. Jag tror folk inte i regel förstår hur otroligt styrda vi är, hur våra hjärnor är styrda av de här algoritmerna. Om du och jag loggar in på våra Facebook sida vid sida och går in på exakt samma artikel, säg en Expressen-artikel, och så går vi till kommentarsfälten, vi kommer att få se helt olika kommentarer. Baserat på vad jag har reagerat på innan, svarat på tidigare, så kanske jag ser om algoritmen vet att jag är en sån som går in och argumenterar ofta och svarar på saker, då kommer den ge mig alla såna här kommentarer som är anti mina för att jag ska trigga igång och svara på allt det här. Medan du som kanske aldrig svarar på sådana bara ger dig åsikter som du håller med om. Så Ja. det är också Jag något håller som med folk dig. inte Jag förstår. fick just in en artikel skriven av Christer Nilsson. Han är då historiker och jag läste igenom den och jag insåg, herregud vad mycket man har glömt. Han tar upp det här med Snowden, övervakning, teknologier, Mm, programvaror och, eh, eh, och han påpekar då i sin sammanställning alltså att algoritmerna och våra mobiler och så vidare kan räkna ut och vet när vi går och lägger oss, vad vi äter, vilka ja, vi träffar, eh, till och med vad vi känner. Och jag kan se det, jag var inne på Temo idag. Hur kunde Temo veta att precis den där produkten har jag funderat på, jag har ju inte ens sökt på den. nej, Den kan liksom räkna ut att förmodligen vill den här Torbjörn köpa den här typen av produkt. Och då vet ju Temo vad jag har köpt förut. Och förmodligen så har de köpt metadata, kanske från Google eller mm. Facebook, för att kunna räkna ut vad jag är intresserad av. Och då, klart, då har de inside information vad jag har Den har tittat hela på. ditt beteendemönster. Ja,
Och det, jag måste säga, jag handlar mycket på Temo, bra priser, Mm, men de vet också, algoritmerna vet vad jag funderar på mm. och är intresserad av. Och det hjälper mig, men det är också lite så här läskigt förstås. Kan Ja, man, kan exakt. man, kan man checka ut ur det här systemet? Ja, det kan man ju om man inte använder sin mobil då, eller inte tar med den. Ja, precis. Det är också en sån här, de kan ju säga att det är frivilligt, men hur frivilligt är det? Du kan inte längre köpa vanliga kontantkort eller en dumbphone. Det går inte köpa sådana längre. Du kan inte opta ut ur det systemet utan att ditt liv blir en enda jobbig röra där du ska betala räkningar på papper. Alltså jag älskar teknologi. Jag är tekniker. Jag har jobbat med IT hela mitt yrkesverksamma liv. Jag älskar allt sånt här. Men jag vill ha valet. Det ska vara decentraliserat, är vad jag jobbar för. Det är vad jag vill ha och vad jag vill se. Jag hade fortfarande, säg det här med bank-ID och smartphones och allt där hade jag själv valt. Kanske till och med om jag hade vetat om de sa till mig, okej här, eh, den här algoritmen som vi använder på den här sidan kommer läsa av ditt beteende, allting som du gör mellan olika appar, allting som du söker på, pratar om och hur länge du tittar på ett visst inlägg, hur länge du liksom, Mm. allt sånt här. Vill du att vi ska göra detta? Då hade jag kanske till och med tryckt ja, för att jag vet att det är det. Okej, men det här gör mitt liv enkelt, kör liksom. Men Men hur det är att, vet man, ja förlåt, ja, jag avbryter här, men hur vet man vad som sparas då? Vad vi vet är att nästan allt sparas, men mm, hur vet vi att kan vi radera allt? Och när jag raderar information, då har jag en känsla av att då raderar jag egentligen bara det som finns på min mobil. Jag det som du raderar ser, inte, ja. Ja. ja, och jag raderar inte databasen och jag raderar definitivt inte databasens backup och backupens backup No som way, inte en chans. garanterat ligger kvar. Ja, Det är en handelsvara som köps och säljs av Big Tech. det gör det. För att den ska följa dig till en annan plattform, även om du tar bort den här plattformen och sen så poppar det upp någon annanstans, då måste de ju veta vad de ska visa dig för att du ska finnas i systemet. Ja, alltså jag gillar ju anonymitet om man kan välja som du Japp. också är inne på. Men jag vet inte, och det är klart man kan ju naturligtvis köpa en mobiltelefon via någon annan person. Mm. Så att det inte framgår vem det är. Men så fort jag lägger in mina kontakter i den nya mobilen eller tar hem den, då vet ju systemet vem Ja. som har den. Det blir helt omöjligt att vara anonym om man vill det som en sport. Jag menar inte att man ska... Kriminella vill ju vara anonyma för att de är kriminella. Vi Mm. vill vara anonyma av andra skäl, på grund av integritet. Och sen är det ju också en utmaning att klara det. Men om du och jag byter mobiltelefoner, då kanske vi lurar systemet ett tag, men inte så länge, Nej, inte så antar jag. länge, precis. För då måste jag och du sluta göra allting som vi gör. Ja, Eh, visst, så fort jag använder din telefon så vet ju systemet att det är jag som pratar, för att det förmodligen är röstigenkänning också. ja, exakt. Och så visar jag menar om jag ska byta telefon med dig behöver jag också vara där du är, vanligtvis. Så då Det får blir vi bisarrt. byta liv. Nej, det går ju inte. Det är Nej. praktiskt ogenomförbart. Nej, det är sant. Ja, Ja. men vad ska vi Men ta man från det kan här? lämna mobilen hemma, och sen är det här med bilen också. Bilen har GPS. Man skulle vilja veta hur Mm. mycket information skickar bilen. Jag har hört att från och med 2018, modeller från 2018 och framåt skickar ju data hela tiden tillbaks till biltillverkaren. Och sen Mm. säljer väl de den informationen till vad det nu är. Ja, exakt. Det där har jag bara läst lite om, jag har inte satt mig in i det, men det är väldigt intressant. Jag tror det var just 2018 som du säger. Mm. Och det är ingenting som de behöver berätta heller. Det är Nej. för din säkerhet. Ja, precis. Det där igen. Ja. Ja, jag har ju, det där är väldigt roligt. Eh, Varje gång jag ska träffa Mikael Sassio till exempel, han hatar all form av telefoner och teknik och allt sånt här, så när vi ska ses,
Då säger han bara lämna allting hemma och då måste jag ta min klocka och sen så bara har jag fler grejer liksom som skickar någon sorts signal. Jag hade något jäkla träningsgrej. Så jag bara känner mig som en hemlig CIA-agent bara för att gå och dricka kaffe med Sassi. Men han ska alltid ses ute någonstans och inga liksom, bara, vad ska hända? Första gången det händer, bara, ska du mörda mig? Vad ska hända? Det här är skitintressant. Och det Men är intressant är när man då lämnar allting hemma, det är en anomali, för man avviker ju från ett normalt beteende. Det vet ju mm, ett sånt här kontrollsystem. Okej, här är en anomali, vad är det som händer? ja, Liksom, så att, och det sparas. Eh, så att, men jag tycker fortfarande att man naturligtvis inte behöver ta med mobilen om man ska träffa någon och dricka kaffe med. mm. Eh, och Om man inte ska, jag betalar ju med den också. Så det, mm, jag har gjort det så väldigt enkelt för mig så jag kan blippa min klocka och betala för vad som ja, helst och okej. göra någonting. Mm. Men som sagt, jag vill gärna ha mina kontanter. Jag skulle vilja, eh, säg när jag får, som förra året till exempel, jag var jävligt trött på allting. Bara, jag vill lämna allting, ta mina kontanter, betala en flygbiljett, försvinna och ingen vet vad jag är på ett tag. Jag vill det, men det går inte. Mm. Ja, men för mig är det lite sport att se hur man kan undvika kontrollgriden. Ehm, och, men sen, ja, jag vet inte vad man ska säga mer om det, men det borde vara en rättighet att få vara anonym. Mm. Håller med. Mm. Det kanske kommer stater som kan leverera den tjänsten. Ja, precis. Ja, jag tror faktiskt att det kommer att bli väldigt mycket sånt. Jag tror det kommer bli det, för jag tror folk är väldigt trötta på, väldigt trötta på alla de här sakerna. Och de försvarar fortfarande det här med vi pratar om von der Leyen. Gud vad jag avskyr den gamla tanten. Men hon vill ju övervaka allt och alla, både spåren på internet och kameror och drönare och hela den här Mm. biten för att bekämpa kriminalitet. Folk som går på den här, som går in i den här fällan lätt fattar ju inte att det spelar ingen roll vad vi inför. Om en kriminell vill vara kriminell kommer de ju alltid ha ett par steg före och klura ut hur man tar sig förbi det här systemet. Så det spelar ingen roll. Ja, just det. Men jag antar att det blir också svårare för dem att vara kriminella. Men alltså, fokus måste också vara på de här människorna som bestämmer allt det här. Jag vill ha transparens. Jag skulle önska att riksdagshuset, alla korridorer, alla samlingsrum har publika mikrofoner och kameror. Så låt Håller oss med. veta vad man pratar om och tar för beslut egentligen. Ja, jag betalar Om dem, så vi, jag vill om veta vi vad som ska vara händer. genomlysta så måste ju de som bestämmer också det. Det kommer naturligtvis aldrig hända, eller det kanske är svårt att genomföra det. Men transparens måste vara reciprok. Jag håller med. Det tycker jag ska vara en självklarhet faktiskt. Varför Mm. ska jag vara övervakad men inte du? Du som... Och som det här förslaget som kommer nu att ett parti får inte ta emot anonyma donationer. Vad är det? Mm, exakt. De vill alltså veta vem det är som donerar pengar. Ja, exakt. Och jag tror de är ute efter personer som donerar mycket pengar. Det är det det handlar om. Inte de Ja, som donerar 20 kronor utan de som donerar 1 miljon. för att skrämma dem rätt. Förmodligen. Ja, för vad annars ska de göra med den informationen? Mm. Vad spelar det för roll? Ja, men, tack för detta samtal. Jag tycker upplägget med att prata med varandra är jättebra. Men jag gillar ju begreppet spaning och det är ju andra som gör det också. Man spanar på ett ämnesområde, så berättar man vad man har tittat på och så jämför man lite tankar om det. Ja, det tycker jag också är jätteroligt. Så jag tycker att vi gör vi gör en ny sån här med spaningar nu har jag blivit jätteintresserad av några av de här sakerna som vi har pratat om som jag känner att jag vill gräva mig in i ytterligare. Jag lägger in en länk till News Voice här nedan. Mm.
om det är någonting som du vill avsluta med också. Någonting du har på gång som vi ska hålla utkik efter. Nej, jag nämnde ju det här med artikeln om övervakningssamhället av Christer Nilsson. Mm, Eh, kommer också en intervju med Rwandas president, nej förlåt, ambassadör, mm. som handlar om vad som hände i Rwanda, vad som händer i Rwanda idag och Kongo. Det där var riktigt Det intressant. finns ytterligare en ambassadör som vi ska intervjua som jag inte vill berätta om än. Mm, Och det är ju vårt sätt att bidra till kunskap och debatt kring med då källor direkt från andra länder. perfekt. Det behövs mer Ja, sånt. ja, och det tycker jag är viktigt att göra. Mm, Och vi kommer fortsätta åka till Kina och andra länder, de länder som vi vill åka till och kan åka till. Och vi kommer att fortsätta rapportera på vårt fria oberoende sätt från de länderna. Så det går liksom inte att stoppa. oavsett vad flamman säger. Underbart. Tack så hemskt mycket Torbjörn och vi ses nästa gång på nästa spaning. Mm. Tack så mycket.